Eketorps borg. Egentligen tre borgar. Den första lilla borgen byggdes på 300-talet. Sen revs murarna på 400-talet och då byggdes det en ny borg, Eketorp 2. Den användes fram till 700-talet. På 1100-talet så revs även Eketorp 2 och då byggde man en borg som kan ha sett ut så här. Och användes som fältgarnison från 1150 till 1250. Eketorp är Ölands enda helt utgrävda borg och det var arkeologen Mårten Stenberg som ledde utgrävningarna här från 1964 till 1974. Ulf Näsman tog över när Mårten Stenberg avled 1973. När borgen återuppfördes så var det ett riksdagsbeslut 1973 att man skulle återuppföra hela den här totalutgrävda borgen som ett arbetsmarknadsprojekt och ett kulturpedagogprojekt. Det var Riksantikvarieämbetets vårdbyrå som fick uppdraget att ordna med uppbyggnationen, återuppbyggnationen. Och märkligt nog så valde man att återuppbygga två helt olika perioder. Muren utanför som vi ser här är då den 1150-1250-talet. Den medeltida 100-åriga användningen som fältgarnison. Från den tiden när man hittat fyra smedjor utanför borgen och vet att borgen hade endast ett centralkök. Så de 100 åren, Eketorp 3 alltså, tror man ganska säkert att det var en fältgarnison här. Åren 400-700 är lite mer spännande, Eketorp 2. Och då har man gjort en liten port här på norra sidan som ska illustrera järnåldersporten. Just den här porten på norra sidan har arkeologen Frans Hernchen skrivit en avhandling om. I den har nämligen funnits en fällgallergrind från romerska riket. En idé därifrån som man tog med sig till Öland och gjorde här också. Och jag tycker förstås att det är järnåldersborgen, den halva av borgen som föreställer järnåldern som är det mest intressant. Man har alltså återuppbyggt flera utav husen. Det roliga är också att Sandbyborg och Eketorpsborg är ganska exakt lika. Bägge borgarna är 5000 kvadratmeter invändigt. Efter de här georadarundersökningarna man gjorde 2010, Andreas Wiberg var arkeologen som gjorde dem. Då har man sett att det finns husgrunder i Sandbyborg utplacerade på samma sätt som här i Eketorp. Ett centralkvarter och sen in till stenmuren rad i rad hela vägen. Totalt 53 hus. Under den här perioden, folkvandringstiden, så var säkerligen Eketorpsborg såväl som de andra öländska borgarna också en mötesplats för religiösa ceremonier, för fester, kanske skydd mot försvar vid oroliga tider dessutom. Medeltid däråt och porten häråt. Liksom de flesta övriga öländska fornborgar så ligger också Eketorp på en utmark. Och det finns teorier om att man samlades här även för betessläpp och slakt. Den här kreneleringen av muren är ändå värt att säga någonting om. Det finns inga som helst belägg för att det ska ha funnits sådana här kreneleringar i Sverige överhuvudtaget. Däremot vet man att det har funnits i romarriket. Men Riksantikvarieämbetets vårdbyrå som hade uppdraget då att återskapa borgen
valde, trots arkeologerna, bland annat Ulf Näsmans protester, att göra en generering på murverket på Eketorpsborg. Och visst ser det pampigt ut. Och visst, det kanske var så på medeltiden. Men det har inte mycket med järnålder att göra, den långa användningsperioden. Här blir ju huskonstruktionen väldigt tydlig. Väggar utav sten och trästolpar i mitten som bar upp taket. När Eketorp sedan öppnar för säsongen så finns det i det här centralkvarteret fantastiska utställningar, väldigt kunnig personal som guidar och berättar om det här. Och det finns också pedagogisk verksamhet för barnen, mycket att göra här. Väl värt ett besök.